Vi sitter här idag för att vi ska göra det sidansamtal som vi skulle göra på Malmö seriefest den 24-25 april. Så det blir inte av på grund av corona, så vi ville göra vårt sensamtal ändå. Men vi kan inte träffas, så att det får bli så här istället. Och vi ska presentera våra böcker och prata om vad vi gör, helt enkelt. Kajsa, vem är du och vad är du? Jag heter Kajsa Nordlund och kallas även för Tossaniska. Och jag gör mycket humor, serier, korta enrutningar. Och sen har jag också en serie som heter Becoming an Ex-Mormon, som är min mest populära och mest hatade serie. Jag heter då Stefan Johansson. Jag gör en serie som heter Stålbjörnen, som jag har publicerat på Instagram under några år. Och Stålbjörnen har inte direkt haft någon fysisk form. Nu gjorde jag ett fanzine för seriefest i Malmö. Men eftersom det har blivit uppskjutet, jag tänker mig att det ska bli av i höst, så får jag ta det då. Men jag gör också, kan man säga, en humorserie, fast mycket parodier på superhjälteserier, science fiction-serier. Och så lägger jag ut dem på Instagram och så får man en massa likes och så tycker man att det är roligt. Jag heter Yvette Gustafsson och jag är också serietecknare. Jag gör serien Feltänkt som jag publicerar på Instagram. Som jag publicerat sedan 1 januari förra året. Så jag kör på ett avsnitt i veckan. Vi skulle ju ha suttit här på scenen om några veckor egentligen. På Malmö seriefest och bli intervjuad av Olivia Skoglund. Kring hur vi jobbar digitalt med våra serier. Eller så att vi publicerar dem digitalt. Stefan, du hade publicerat din serie Stålbjörnen. Hur länge är det nu? Jag började med det 2016. Och innan dess så hade jag gjort serier för mig själv. För att jag tyckte det var roligt. Och sen visade jag dem för släkt och vänner. Och de förstod kanske inte riktigt alla mina referenser till serier som bara jag hade läst. Så lite grann var det för att se om det... tänkte liksom, finns det någonting där man kan liksom bara nå ut till folk? Så jag skaffade Instagram. Gjorde serier. Och hade ett par vänner som bara la ut så här på Facebook att nu kan ni läsa serier på Instagram. Och så började folk följa. Få i början och fler och fler efterhand. Hur kommer det sig att du har det i Instagram? Eller finns den på andra ställen också som webtoon? Nej, den finns. I efterhand har jag gjort en hemsida där man kan läsa alla gamla serier. För att det är rätt jobbigt att scrolla sig igenom Instagram. Mm. För att läsa det som ligger långt bak i tiden. Ja. Jag funderade liksom, hade Facebook varit bättre att lägga ut serier på? Det var någon som sa att Instagram är väldigt bra för bilder, så att jag hade inte direkt något socialt medialiv innan detta, så att det blev liksom Instagram. Det som var mest det som var en utmaning i början var egentligen det väldigt kvadratiska formatet. Det gick bara att lägga ut kvadratiska bilder. De har ändrat det nu så att man kan vända, så jag var tvungen att och göra serierna i den här liksom kvadratiska formen. Det är egentligen inte en seriesida. Mm. Så att jag hade gjort gamla serier som jag fick göra om. Mm. Kajsa, du gör ju faktiskt ditt fanzine som jag har hemma faktiskt. Det är ju kvadratiskt. Ja. Vad kom först, formatet? Eller liksom, hade du bestämt dig för det formatet? Eller var det för att du publicerade på Instagram? Nej, jag hade inte lagt upp dem på Instagram alls då, tror jag. Jag började lägga upp dem på Facebook, några stycken, och då lade jag det på min vanliga konst- och serie-Facebook. Men sen tror jag såg någon annans seriebok som var kvadratisk och så tyckte jag att men det var snyggt. Jag tror att jag tänkte då att men det passar ju bra till Instagram också, men det var... Den första, den tryckte jag 2016, men jag gjorde inte en egen Instagram till den förrän nu i knappt ett år sedan, tror jag. Mm. Och publicerar du bara på Instagram och Facebook? Har du någon webtoons eller tapas eller någonting annat där du publicerar den? Jag lägger upp både på Instagram och Facebook.
alla serier, eller inte allt men av alla serier. Men Becoming an Ex-Mormon har även en WordPress-sida som inte många känner till, tror jag. Men den har jag mest för att kunna länka på Reddit. För ja, att, så du lägger serien på Reddit också? Ja. Okay. Ja, och då kan man inte då länka till en Facebook-sida. Ah, så då får jag tvungen att göra en egen sida för dem. Ja, ja. Ja. Och hur är det att lägga upp den på Reddit? Hur har responsen varit där jämfört med Instagram? Blandat. Det första jag lade upp på Reddit, och då är det ett subreddit som heter Ex-Mormon, tror jag det heter. Och då fick de väldigt mycket vad säger man, tittningar, views. Yes, yeah. Och blev upvoted. och det var många som kommenterade och sådär. Men nu på sistone så tycker jag att liksom, det finns så mycket där. För att jag tror att X-Mormon community växer jättemycket. Mm. Så det liksom försvinner i mängden, och sen har jag riktigt orkat. Jag orkar inte vara så kontinuerlig av mig. Så jag är inte så smart att lägga upp saker i rätt tid och sånt. Så jag kanske typ sitter på morgonen och lägger upp någonting, och så kommer jag sen efteråt på att nu sover alla i USA. Och det är där mina följare är. Jag lägger upp min serie på Instagram. Mest för att jag kände så här att jag ville nå ut till vanligt folk. Inte ut till bara serienördar. För att jag känner att jag har lagt upp serier på Tapas till exempel. Men där är det mest folk som är intresserade av serier. Och det är väldigt svårt att säga till någon som inte är en serieläsare. Att säga att ja, men gå till den här sajten, skaffa ett konto där och prenumerera på mina serier där. Så därför var det så här, ja, men jag vill att mina kompisar som använder Instagram, att de ska liksom nå mina serier väldigt lätt. Så där var det ett ganska lätt val. Att jag bara, nej, men det ska vara på Instagram, och då ska det vara det här formatet. Jag vill inte scrolla mellan eller swipa mellan rutorna, utan allt på ett och samma bräde liksom. Det finns ju olika sätt att göra det här på. Jag tvekade länge mellan vilket språk jag skulle använda, eller svenska är ju liksom mitt naturliga språk, det är mitt modersmål, men jag ville även nå ut till den engelskspråkiga publiken, så jag funderade väldigt länge där, ska jag liksom ändå ha inlägg där jag lägger upp den svenska och den engelska. Till slut blev det så att jag lägger upp ett inlägg på svenska lite tidigare på dagen, och sen senare på kvällen så lägger jag upp ett på engelska, för då känner jag så att ja, men då har resten av världen, västvärlden, USA, så där, de har vaknat då. Responsen är större i Sverige, just för att jag känner fler människor i Sverige. Så det är inte så himla konstigt. Men jag har testat att lägga upp den här serien även på Webtoons och på Imgur. Imgur inte så himla längre, det finns bara ett par inlägg där. Webtoons har jag testat lite längre. Webtoons tycker jag är svårmanövrerat, och återigen så är det liksom serieläsarnas häng där. Så jag känner att jag inte riktigt med i något slags community, och det, jag tycker att det är svårt att få följa det helt enkelt. Så Instagram är det fortfarande, och så jobbar jag hårt på att få läsare på eller prenumeranter till min Patreon-sida också. Mm. Så det är väl min framtid, vad jag liksom fokuserar på. Att liksom, de som är intresserade ska bli ännu mer intresserade. Mm. Vad är ditt publiceringen, Stefan? Jag har ju inte haft så mycket mål egentligen. Men det är intressant det här med Patreon. Då har jag också sett att det finns. Så jag förstår att då kan man ju faktiskt tjäna pengar på sina serier. Sen har jag varit lite så här hela tiden med upphovsrätt och så, eftersom jag gör egentligen parodier på serier som någon skulle kunna säga att det där får du inte göra. Så har jag varit lite försiktig med att inte tjäna pengar på det jag gör, så att det fortfarande är mer som, vad ska man säga, fanfiction eller så. Det är inte så att någon har hört av sig mer än en gång. Mer än en gång? De har ändå hört av. Ja, visst. När jag har gjort en del parodier med andra liksom bokfigurer och seriefigurer. Och då var det ett bokförlag som sa att du har inte bett om lov att använda
vår figur och var vänlig plocka bort den, var det bara i det meddelandet. Och då gjorde jag det. Mm. Ja, det är inte mycket mer att göra. Och sen det där att tjäna pengar på det. Alltså du kan bli stämd oavsett om du tjänar pengar eller inte. Ja, visst. Absolut. Men jag förstår tanken ändå. Vad är ditt mål med serien, Kajsa? Jag vill ju kunna försörja mig på mitt serieskapande och min konst. På något sätt, och det är där som jag tycker är det svåra. Liksom, hur ska jag lyckas med det? När jag var... Alltså jag har alltid vetat att jag är en konstnär, om man säger. När jag var liten så tänkte jag att när jag blir stor så ska jag stå vid ett staffli och måla tavlor dagarna ända. Och det kommer vara underbart. Och jag skulle bo på en ö och ha typ massa får också. På Irland. Men att måla tavlor och sälja ingenting jag gör. Om jag målar så målar jag bara för skojs skull. Men serier tänker jag ändå att på något sätt kan det bli någonting. Även om jag vet inte ens, finns det folk som försörjer sig helt på bara serier liksom. Men jag försöker ju att nå ut på framförallt Instagram, för där är det som funkar mest, eller som funkar bäst. Och det som funkar bäst är Becoming an Ex-Mormon. Och jag funderat på att skaffa någon Patreon, men det som jag tycker är svårt är kontinuitet, att lova att ni ska få värde för era pengar varje månad eller vad det nu är. Jag kan ha jättelånga perioder när jag inte gör någonting alls och bara ligger i skolan och investerar. Jag tror inte att folk är så ogina, eller vad man ska säga, de bara såhär, vad är min grej? För att det beror lite på vad man gör och vad de tycker att man stöttar liksom. För att jag förstår, om man inte lägger upp någonting alls någon gång, då förstår jag, då är det folk som kommer hoppa av, för de bara, men det kommer ju ingenting härifrån. Men samtidigt så finns det de som jag själv stöttar, som kanske inte kommer med grejer varenda vecka, utan efter 3 veckor så kanske det kommer ett lite längre blogginlägg med bilder. Man bara, okej, den här personen har liksom gjort grejer ändå. Och det är många som målar in sig själva i ett hörn och säger att men jag ska måla en speciell bild till dig varje månad. Och så sitter de där och har inte tid att göra någonting annat än de där specialgjorda bilderna. Och ligger liksom efter och efter och efter. Så att det är viktigt att tänka efter vad man gör och vad man lovar, så att det är skalbart. Liksom. Visst, det går bra om det är 10 stycken, men vad skulle hända om det kom till 100 stycken helt plötsligt? Jag kan inte sitta och måla specialgjorda liksom, bilder till 100 pers, det går inte. Så det får man tänka efter lite grann innan. Och tänka, vad är det jag liksom kan göra till många med ganska liten insats? Typ sånt som jag gör ändå. Jag tycker om att skriva. Ja, jag kanske bloggar, men då bloggar jag på Patreon och då blir det exklusivt, så blir det ett litet community liksom för oss, våra lilla circle of trust, om man säger så. Eller om jag ändå gör de här bilderna, jag kan ta ett foto och visa upp vad jag gör. Det behöver inte vara så himla mycket, upplever jag. Ja, och det är många tycker det är kul att se bara att man sitter och skissar eller liksom kluddar lite råttor eller någonting. Ja, jag märker ju det ofta att när jag sitter och kämpar med någonting, jobbar med det jättelänge och bara, nu ska ni få se, de bara fint. Men sen när man sitter och visar liksom, jag bara kluddar lite så. De bara, wow, coolt! Det är ju många som har skrivit om det just på Instagram, att man tycker att saker som man tycker förtjänar gillande inte alltid får det och sånt som sen kan vara något som man tycker, varför gillar man det här? Och jag har ju märkt att liksom, på helgerna får man alltid mer likes på det man gör. För då har folk tid att läsa och titta. Så bara att välja rätt dag. Jag lägger nästan i princip alltid ut ett inlägg varje dag vid samma tidpunkt. Och det tror jag också, då vänjer man sig vid det och så vet folk det. Sen kanske de läser den här som helst under dagen. Men man ska väl bara försöka vara så konsekvent man kan.
Mm. Sen det är ett bra sätt att testa grejer på också. Liksom att det här var bra, men då fortsätter jag göra det. Man ser, man får en omedelbar respons. Och man kan vara aktuell i det man gör. Man kan göra ett skämt om någonting som händer nu. Mm. Mm. Ja, och man kan ju se också om man har företagskonto eller vad det heter på Instagram, så kan man gå in på statistiken och se dels vad det är för människor som följer den, men också när får jag mest aktivitet på mitt konto. Man kan se vilken dag, vilken tid på dagen. Så jag kollade det idag, tror jag det var, och såg att onsdagar och helger är bäst för mig att lägga upp på kvällarna, tror jag. Man kan se exakta klockslag. Jag var ju fullständigt självisk när jag började lägga upp min serie. Jag gillar ju inte tisdagar, så att jag började på en tisdag. Då bara, nu ska jag göra tisdagar bättre. Och så har jag bara kört på. Men sen så gör jag väldigt mycket stories istället. Så att där lägger jag upp frågor och undersökningar och saker jag gör och sådana saker. Så att det gillar folk generellt. Har du också ett företag? För jag har inte något företagskonto på Instagram. Ja, jag har företagskonto. Ja, jag får väl skaffa det. Det kan man ju ha helt utan att ha företag eller någonting. Eller så här, man behöver inte, det är bara en inställning för hur kontot funkar liksom. Mm. Mm. Yes. Även om vi gör de här serierna online, så har vi ändå liksom tryckt upp någonting. Jag har min bok här, den kom ut nu. Den har varit klar i några veckor ändå. Och den gick först ut till mina specialpackare. Någon ska få lite special treatment. Men nu, den här veckan, har jag skickat förhandsbeställningar till andra. Och sen kommer den bli eld på Adlibris och Bokus och andra näthandlar på fredag. Ja. Yes. Mm. Så jag ville göra en tryckt bok. Du, Kajsa, du har också en tryckt bok som du tryckte upp 2016. Jag har flera stycken. Mm. Först var det den med den första Becoming an Ex-Mormon 2016. Och sen är det ju då Lite mycket begärt som är och två andra lite mindre sen. Ja. Och sen tryckte jag upp Becoming an Ex-Mormon igen. Just, i lite mindre format, va? Ja, precis. Jag kan jämföra här. Så där är. Så den andra är liksom mer format. Ja, den är lite. Ja. Så den. Coolt. Och det var nog för att jag bytte tryckeri och där fanns det formatet och tyckte det passade bra. Och den liksom, det är lite kul att då kan man ju liksom, man kan gömma undan den i väskan eller sådär. Om man funderar på att bli en ex-mormon så kan man gömma det. Ja, precis. Så här, ens föräldrar eller någonting är inte sådär jätteförtjusta i ens livsval. Just det. Och Stefan, du har också tryckt upp din serie. Ja, jag kan ju visa den även om då inte den jag har börjat sälja den än. Ah. Så gjorde jag inför detta. Detta är, den heter År 1. Oj, vad tjock den är. Egentligen. Mycket. Men, wow. Det blir det på ett år. Så att, den är kvadratisk och fin. Sen har jag gjort... Kan du bläddra igenom lite? Ni får se. Ja, och det får absolut. Du också göra. Så kan man... Wow. Snyggt. Ja. Min är också ett år, men den är inte lika tjock. Eftersom jag bara släpper då en gång i veckan. Så är det. Jag funderade också på det kvadratiska formatet eftersom serien är så, men till varje Instagram-inlägg så har jag även skrivit en del text för att jag tycker att det är roligt att liksom, skriva lite kontext kring serien. Så då kändes det rätt att ha med det i den här boken för att ge någonting mer än bara liksom själva serierutan. Jag kan säga, jag började på det från början. För jag tänkte att nu ska jag skriva som ett kommentatorspår här. Förklara vad som är, om det är någon som inte förstår vad det är som jag tycker är roligt här. Så kan jag skriva. Men jag tröttnar rätt snabbt för att det hade blivit så väldigt mycket text. Så att då, men då hade man kunnat göra den i ett normalformat istället. Just det. Alltså inte kvadratisk och haft text längst ner som du har. Jag förklarar inte skämtet. Så det gör jag inte. Utan det är mer bara att jag har någon tanke liksom, i anslutning till det här. Eller någon ytterligare fundering. Liksom, så att det gör det lite mer utfyllt om man säger så. Det är faktiskt
en serie så jag var tvungen att förklara skämtet för flera, för det hade att göra med, det refererade till Arbeit macht frei och hur jag liksom tänkte, liksom, så här, logiskt tänkte mig fram till att ja, men om man bara jobbar så blir man fri. Och jag mm. Och då var det flera som bara, så här, bara, vad är skämtet här? Jag har ingen aning. Och jag bara, men alltså, har du andra världs? Nej, ni får historieläsa människor. Så att där lärde jag mig att okej, okay, man kanske inte ska vara för liksom, man ska gärna ha liksom en närhet till skämtet. Även om man tänker att liksom ens omgivning är liksom rimligt utbildade och så. Liksom har, de är inte i min hjärna. Så det får jag lära mig lite om och om igen. Att, ja, just det. Det här var det lite för mycket i min hjärna. Det är ingen annan som fattar det här. Och ibland så är det okej. Okay. Alla serier blir inte perfekta i veckan. Nej. Ja, vad sa du, Kajsa? Jag har lekt med tanken på att göra en förklaring. Till den här, alltså att, lite som en lärarmanual fast inte för lärare då, utan bara skriva till varenda ruta, vad är det, varför är det här roligt, vadå, varför händer detta, vad har det med någonting att göra, alltså, jo för att i den religionen så får man inte vitten och rätten. Jag tycker det är jätteintressant och roligt att läsa Becoming an Ex-Mormon fanzinet, för det var så mycket som var sådana regler som de har som jag bara, det här är ju aldrig hört talas om det här. Så att det var liksom lite, man fick lära sig lite, men sen så förstår man ju att det finns mer där bakom också, att man inte får hela kontexten. Men jag tyckte att det var väldigt rolig och förklarade på en ganska bra nivå ändå. Men jag tror att den typen av bok som du har gjort skulle eventuellt kunna mixas ihop med till exempel intervjuer från andra som också har lämnat mormonrörelsen och sådana saker, och göra det liksom till en lite annan produkt egentligen. Ja, det får bli en extra, eller vad heter det, special edition om några år, någonting. För den ska ju få en uppföljning. Ja. Nej, men kanske en antologi liksom. Ja, slå ihop allt upp och så. Ja, och göra intervjuer med andra som har lämnat rörelsen och sådana saker. För det kan ju hjälpa någon som kanske funderar, är det här något för mig eller ska jag liksom lämna? Ja, det är många som har hört av sig och ja, jag funderar på, eller jag vill gå ur men jag får inte för mina föräldrar, eller jag har precis gått ur och jag ditt och liksom. För det känns som att communityt är ganska starkt och ganska stort. Ändå. Fast också många som liksom ja, man får säga lever i garderoben, att för att jag menar, här i Sverige är det inte många som är mormoner ändå. Så att för mig var det inget svårt att gå ur, eller det var det, men rent familjemässigt var det inte svårt för att min familj inte är mormoner eller någonting, men de som bor i Utah och kanske hela deras jättestora familj är mormoner. Alla de känner, alla deras kompisar, allting är mormoner. Och så kommer de där och säger, nej, jag tror inte på detta. Jag går emot det här. Nu ska jag börja göra de här grejerna man inte får göra. Så de vågar inte göra det, för de är rädda för vad som kommer hända. Det blir en annan diskussion nästan. Men du brukar få en ganska bra och mycket respons på dina inlägg. Hejsa. Ja. Både, som du säger, både bra och inte bra. Många som blir upprörda och som vissa bara går emot det som jag, eller som att jag inte, som att de inte förstår humorn, eller de förstår inte att jag gör det med humor, eller att de tycker att jag är taskig, eller såhär, nej du har fel, för att, och så ska de förklara varför jag har fel. Ibland vissa blir upprörda och liksom vill hitta någonting att hacka på, och då kanske jag har ett litet stavfel i beskrivningen eller någonting, och då blir det såhär, nej du är dum huvudet för du har ett stavfel där, så vi tänker inte ta det på allvar någonstans. Eller såhär, det händer mest på Reddit. Bara. Nej, för där har jag inte fått lika mycket respons, för jag tror att på Reddit är det mer att folk, de tittar, de läser och så kanske de skrattar eller inte, och så går de vidare i sitt liv. Och jag tror de som är på den subredditen, de är ju ändå därför att de tycker det är kul. Så, men
jag använder hashtaggar på Instagram och då dyker jag upp i både ex-mormoners flöde och troende mormoners flöde. Mm. Och det får jag skit för till exempel. Så här, då, liksom, det kan vara någon, en religiös människa som sitter och tittar igenom sin Instagram och så helt plötsligt dyker jag upp där. Mm. Och så tycker de att jag liksom trampar på deras tår och istället för att bara scrolla vidare och bara tycka, nej det här var inte bra, den ska jag inte följa. Bara, så måste de blaja ur sig någonting. Mm. Ja, det, det är lite känsligt ämne ändå, religion och politik är känsligt. Liksom. Ja, verkligen. Hur är det för dig Stefan, hur får du mycket respons och hur ser den ut? Mm. Ja, alltså den mesta responsen är ju från folk som antagligen har läst ungefär samma serie som jag, som tycker liksom att de känner igen sig i jag tror att det är mycket det här med alla, det har kommit väldigt mycket superhjältefilmer till exempel de sista åren, och då är det så här att det ligger alltid sådana här små blinkningar till de som verkligen kan historien bakom olika figurer, och det är väl det jag, och det är det jag tycker är roligt, och det är det jag har i min serie också, att att det finns, jag vill att man ska kunna, egentligen vill att man ska kunna läsa Stålbönen som vilken serie som helst, och sen så ska det finnas någonting extra för dem som vet liksom bakgrundshistorierna till varför jag har gjort som jag har gjort, och att man steg, tycker liksom att det är roligt. Ja, så att, men det är väl mycket superhjälteserienördar som kommenterar och då liksom skriver, men det var roligt och det var roligt. Mm. Mest positivt skulle jag säga, jag brukar inte få någon, men jag är väl inte speciellt kontroversiell heller i det jag gör. Nej, jag är väl lite där du är också Stefan, att jag gör inte så kontroversiella serier. Det handlar om att vara 30 någonting och liksom, man gör lite fel ibland och sådär, men det är inget jättestort. Det handlar inte om religion eller politik eller någonting sånt. Så att det, jag får mest positiv respons. Det du nämnde om stavfel och att man får skit för det. Lite sånt kan man råka ut för på Ingur, där jag lagt upp den, att de reagerar på saker. Och, sist så var det så här grammatiskt grej som så här, men det är ingen som säger så. Jag bara, ja, fast jag har rätt. Det är bara att ingen säger så. Så att jag hade både rätt och fel samtidigt. Men jag bara, nej, ja, nej, jag tänker inte argumentera här. Det är aldrig någon idé att gå in i någonting negativt heller. Liksom. Jag är för lat för att göra det. Hade varit. Jag tycker det är bra att folk påpekar stavfel, för ofta så har jag ju missat det då. Så att det, då kan jag ändå. Om man gör det på ett bra sätt. Mm. Ja. Precis. Men det är ju det där på ett bra sätt som kan vara lite det man inte riktigt får. Utan det är ju mest såhär, du har stavfel, du borde dö. Okay. Ja, det kan ju vara så här, jag får både liksom då att de som är snälla skriver det ofta kanske i ett meddelande så här, hej, jag ville bara tala om att och de som följer mig kanske vet att jag inte är engelsktalande så. Och men de negativa är ju liksom så här att alltså, du vet inte vad du pratar om, du kan inte ens stava ordentligt liksom. Du kommer här och tror att du är något när du inte ens kan skriva. Den attityden liksom. Nej, och det är ju tråkigt. Ja. Men vad ska man göra? Vilka hashtaggar är det som funkar? Det är olika. Olika. Ja. Ibland försöker jag lägga som webcomics, finns ju som antal att folk följer. Ja. Jag brukar variera mina hashtags lite grann. Vissa har jag samma. Men jag tror att ju mindre man copy-pastar, desto bättre blir det. Mm. För att algoritmer känner av att ja, men här har du gjort ett inlägg som är väldigt likt någonting annat och det här, och då räknar algoritmerna det som spam och då kommer de att liksom rata det lägre. Sådana saker. Så att om man har mer varierat innehåll som är liksom, som känns lite mer så här genuint, så kommer man längre på det. Så man varierar sina hashtags, så tror jag att det blir bättre. Och sen så har jag ju alltid med feltänkt. Så att om man vill hitta mina serier så kan man alltid liksom skriva in hashtag feltänkt, så hittar man det jättelätt. Om man säger stora hashtaggar, då når man kanske ut till flera, men å andra sidan är det lättare att man bara drunknar i bruset. Medan om man riktar in sig, eller om man har en smalare, då når man inte lika många, men å andra sidan, de som man väl når kanske är mer intresserade, eller de ser det verkligen, eller så.
Det finns ju en poäng att vilja ha båda två. Att man vill råka synas hos någon som kanske inte är liksom serienörd. Men om någon fångar upp det så är det, så är det superbra. Och sen så vill man även ha dem som man vet är intresserade. Så att man går lite på alla fronter där. Liksom. Men sen beror det på vad man är också. På Facebook, då vill man inte ha en massa hashtags. På Instagram, där är det helt okej. Det är liksom accepterat. Fast många sätter det i någon kommentar. Kommentar och ta bort det, så att den inte syns liksom. Och på... Hur kan man göra så att den inte syns? Ja, men om du sätter det i en kommentar så syns det. Det liksom kommer bort om någon annan. Ja, du menar att så. Och sen när man vill så kan man ju gå in och ta bort den kommentaren lite senare. Nu börjar vår tid ta slut, i alla fall för mig, för jag måste iväg. Det är jättekul att prata med er. Jag hoppas att ni får massa, massa fler läsare, att vi är läsare till varandra. Och alla som ser det här får ju följa oss. Ja, självklart. Vi har Tossanicka, det är Kajsa, Feltänkt och Stålbjörnen. Eller Stålbjörnen. Jag kommer ju lägga in alla adresser så att det syns här. Jag har ju blivit en ex-mål. Jag har fel. Förlåt Kajsa, jag pratade över dig. Jag kommer att länka till alla er när jag redigerar videon. Och så får ni kolla in digital seriefestival som pågår den här helgen. Men stanna kvar på våra konton. Det är våra konton som är viktiga för påsk. Och ses på Instagram.